Går nu till att debattera skatteutskottets betänkande 25, utökad befrielse från energiskatt för egenproducerad el. Och jag vill påminna kammaren om att det för detta ärende delats ut ett rättelseblad. Och då börjar vi med Jonny Skavin, Sverigedemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, Socialdemokraterna som över tid har tappat i stöd hos befolkningen vänder sig naturligtvis till andra partier för att sy ihop överenskommelser. Allt i syfte att sitta kvar vid makten. När den socialdemokratiska idén om ett välfärdssamhälle av dem själva uppfattas som avklarad sedan länge, trots stora brister i välfärden, har istället blivit makten som är det viktigaste ändamålet istället för vad man gör med makten. Därför har de så kallade gröna partierna fått allt mer inflytande över den socialdemokratiskt ledande ställningen. Det syns på många sätt, inte minst inom miljöpolitiken. Miljöpartiet är som ett ankare som har satt tonen och Centerpartiet hänger med. Ett Centerparti som förr var mer måna om en välfungerande marknadsekonomi. Få saker, fru talman, kan egentligen vara mer viktigt att jobba med än att skapa en marknadsekonomi med kraft och dynamik i just dessa pandemiska tider med en ökande arbetslöshet. Med regeringsförslag om en utökad befrielse från energiskatt för egenproducerad el görs egentligen ett avsteg ifrån marknadsprincipen. Det måste få sägas vara ganska symptomatiskt agerat för att komma från den vänsterliberala regeringspolitiken. Fru talman, Sverigedemokraterna ser ett fundamentalt problem med den svenska energimarknaden. Vi menar att elmarknaden i högre grad måste präglas av just en mer balanserad och rättvis marknad. Ett första steg i den riktningen vore att avveckla befintliga skattesubventioner som på olika sätt snedvrider marknadens funktionssätt. Att som regeringen föreslår istället ytterligare öka de befintliga skattesubventionerna skapar en mer dysfunktionell elmarknad. En utökad befrielse från energiskatt för egenproducerad el till det höga nivå regeringen föreslår kan komma att påverka konkurrenssituationen för de som säljer el i förhållande till egenproduktion. Skattebefrielsen kan dessutom även indirekt påverka konkurrenssituationen för fjärrvärme och fjärrkyla. Dessa snedvridande konkurrensproblem bortses ifrån med motiveringen att i nuläget bedöms volymerna av egenproducerad el som begränsade och att effekterna därför är små. Men med en flytande gränsdragning gällande nivåer på skatteundantag och med fler möjligheter att skapa en skattebefriad egenproduktion av el kan inte hållas för givet att volymerna blir små i framtiden. Om målet är att skapa en mer fungerande elmarknad kan man rimligen inte påtalat öka incitamentet till att frånträda elmarknaden. Fru talman, Sverige är i grunden en industrination. Det är exportindustrin som är navet i det svenska näringslivet. Utifrån detta kan små företag växa fram och välfärden finansieras. Arbetstillfällen tillkommer med en balanserad politik för människor att bygga sina liv, sina hushåll och sina framtidsdrömmar. Att regeringen å ena sidan stänger ner kärnkraftverk för att sedan skattesubventionera företags egen produktion av el blir i den kontexten ett fundamentalt misstag. Istället behöver Sverige säkerställa att stabil energi finns för svensk exportindustri och välfärdssektorer dygnet runt alla timmar under året. Regeringen skapar med sina lagförslag en snedvriden energimarknad och försvagar industrinationen Sverige. Den samlade bedömningen gör att vi därför väljer att avslå regeringens proposition i sin helhet. Jag yrkar därför bifall till reservation 1 i detta betänkande. Tack för ordet.
Tack för det. Då går ordet till Sultan Kayhan, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Ja. Tack. Talman. Ska vi kunna öka takten för omställningen till ett mer hållbart energisystem behöver det bli enklare och mer lönsamt att investera i förnybar energi. Idag debatterar vi regeringens förslag om att utöka befrielse från energiskatt för egenproducerad el. Förslaget innebär att undantaget från skatteplikt för egenproducerad el utvidgas genom höjda effektgränser. Det innebär också utvidgning av den befintliga skattenedsättningen i form av deklarationen för egenproducerad förnybar el inklusive solel till fullständig skattebefrielse. Effektgränserna för skattenedsättningen i form av avdrag höjs på motsvarande sätt som effektgränserna för undantaget på skatteplikt. Det är också viktigt att påpeka att förslaget är förenligt med EU-rätten och att lagändringarna föreslås gälla från 1 juli 2021. Vi välkomnar regeringens ambition om att förenkla för förnybar energi för eget bruk och yrkar bifall till propositionen och avslag till motionsyrkandet. Och jag vill också tillägga en kommentar till Sverigedemokraterna som i sitt anförande sa eller kritiserar Socialdemokraterna för att när vi har makten så gör vi någonting för att nå klimatmålen. För jag tycker ju att det är väldigt uppenbart vad Sverigedemokraterna skulle göra med makten om de fick den. Det är ju bara att titta på deras vårbudget där ordet klimat inte finns en endaste gång och där det inte finns några förslag för varken klimat eller miljö. Tack. Tack för det. Då går ordet till Boriana Åberg, Moderaterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Moderaterna delar regeringens ambition att det ska vara enklare och mer lönsamt att investera i förnybar energi för eget bruk. Kraftigt fallande kostnader har gjort att installationen av solpaneler har slagit igenom hos villaägare, andra fastighetsägare och företag. Syftet med regeringens förslag är gott, men som det har påpekats av remissinstanser saknas det en analys av konsekvenserna vid en mer intensiv utbyggnad av solcellsanläggningar, vilket oframkomligen kommer att inträffa som en naturlig del av energiomställningen. Befrielsen från energiskatt för egenproducerat el kommer med all säkerhet att påverka konkurrenssituationen för de som säljer el i förhållande till egenproduktion. Även konkurrenssituationen för fjärrvärme och fjärrkyla kommer att påverkas av förslaget, vilket är beklagligt då lokal produktion av fjärrvärme delvis är ett alternativ till utbyggnad av elnäten. Värmepumpar kan komma att väljas framför fjärrvärme då den egenproducerade elen måste användas i byggnaden för att skattelättnaden ska tillgodoräknas. I propositionen tonas dock riskerna för konkurrensnedvridning ner med motiveringen att volymerna av egenproducerat el är små, samtidigt som syftet med skattelättnaderna är just att volymerna ska öka. Frågan är om det verkligen finns behov av att skattesubventionera kommersiella aktörers egenkonsumerade elproduktion. Subventioner som dessutom knyts till viss utpekad teknik. Det är mycket tveksam. Teknikutvecklingen har pågått i åtskilliga år och för idag anses ha nått en hög mognadsgrad.
och den kommer med all säkerhet att fortsätta även utan subventioner. Ur ett hushållningsperspektiv är det alltid bättre att premiera produktion än konsumtion. Om skattelättnader eller andra subventioner ska tillämpas bör det om möjligt göras teknikneutralt. I sitt remissvar har Svenska kraftnät påpekat de stora utmaningar som vårt elsystem står inför och svårigheterna med att tillhandahålla ett driftsäkert och effektivt överföringsnät, vilket är en förutsättning för att kunna säkerställa stabilitet vid väderberoende energiproduktion. Dessa synpunkter är värda att beakta. Det ligger en mycket stor fara i att göra oss mer och mer beroende av väderberoende energiproduktion, elproduktion. Fru talman, en förmånlig skattebehandling av fossilfri energi ökar förutsättningarna att nå klimatmålen. Men det finns fallgropar. Vad är den största risken med att skattesubventionera solenergi, vindenergi och vågenergi? Risken är att när solen skiner och vinden blåser blir priserna väldigt låga. Så låga att ingen vill köpa el från andra icke-väderberoende energikällor som till exempel vattenkraft och kärnkraft. Dessa energikällor riskerar att bli olönsamma. De trängs undan när subventioner snedvridit konkurrensen, så de ekonomiska incitamenten att utveckla och driva dessa källor saknas. Det är allt annat än en önskvärd utveckling. Särskilt uppenbar blir det en kall vinterdag när efterfrågan står på topp. Sverige behöver en mix av olika typer av energiproduktion som kan säkerställa elleveranser till konkurrenskraftiga priser dygnet runt, året om, i hela Sverige. Sverige behöver en energipolitik som skapar en balans mellan väderberoende och väderoberoende energikällor. En politik som den nuvarande regeringen saknar och aldrig kommer att komma i närheten av så länge ett utvecklingsfientligt 4-procentigt parti får hålla i taktpinnen. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Helena Vilhelmsson, Centerpartiet, för anförande. Varsågod. Talman, mängden energi som når jorden varje dag från solen motsvarar 15 000 gånger världens energiförbrukning. Genom att tillvarata mer solenergi och omvandla den till el kan vi lösa en stor del av energiproblemen i världen. De senaste åren har det blivit allt billigare att producera solel, som talare före mig har noterat. Men i Sverige är det fortfarande onödigt krångligt och dyrt, både för företagen och för dig som privatperson, att köpa och installera solceller. Och därför är Centerpartiets utgångspunkt att det ska bli både lättare och mer lönsamt för dig som vill tillverka din egen solel att kunna göra det. Och jag är mycket nöjd, Centerpartiet är mycket nöjda med reformen grönt avdrag i deklarationen för enskilda. Och ser positivt även på denna proposition som ökar effektgränsen för skattebefriad produktion för företag. Talman, intresset för solenergi växer bland såväl hushåll och företag som det offentliga. På bara några år har antalet nätanslutna solcellsanläggningar mer än fördubblats. Och med detta har det skett en kraftig ökning av den installerade effekten. Allt fler av landets fastighetsägare, särskilt innehavare av stora tak såsom handelsplatser, logistikbyggnader, samhällsbyggnader och flerbostadshus, vill utveckla sin egen produktion av förnybar el. Det är för många företag en helt naturlig del av dagens affärsmodell.
Men tyvärr innebär ju dagens skatteregler en begränsning. Hösten 2016, om vi backar lite, så hände något som fick många att sätta kaffet i vrångstrupen. Regeringen S och MP införde nämligen en skatt på solelsproduktion. Finansministern kallade sig till skatteutskottet för att förklara varför Sverige införde en solskatt. Skatten motiverades med att EU-regler tvingat fram den. Men när EU-kommissionen dementerade detta så svängde den dåvarande regeringen bara efter 2 månader och sänkte skatten. Skatten innebar att många inte längre kunde satsa på förnyelsebar el, med följden av att det blev svårare att uppnå de energikrav som ställs, liksom möjligheten att uppnå miljömålen. Talman, den höjda gränsen på 255 kWh till 500 är visserligen ett steg framåt, men det är lite orimligt att inte Sverige följer efter andra länder inom EU som valt att gå längre faktiskt. Innan detta sker kan Sverige inte ta det stora steget mot att bli ett land i framkant när det gäller solenergi. Talman, jag och Centerpartiet står bakom förslagen i propositionen, men enligt vårt särskilda yttrande så tycker vi att gränsen så småningom bör höjas. Tack. Tack för det. Då går ordet till Rebecka Lömma, Miljöpartiet, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, i Sverige så har vi ett politiskt mål om 100% förnyelsebar produktion till 2040. Och i den här stora omställningen så är i alla fall jag av åsikten att underifråns engagemang är en viktig del i detta. Det ska inte bara komma uppifrån och ner, utan att ta vara på de krafter och det engagemang och de initiativ som finns i samhället för att aktivt vara med och ställa om är en väldigt viktig pusselbit i det här. Det här förslaget underlättar för dem som verkligen vill producera egen el. Och vi dubblar nu gränsen för hur mycket el som får produceras för eget bruk skattefritt. Det här är ett efterlängtat beslut som kommer att glädja dem som vill bli självförsörjande inom hållbar elproduktion från sol och vind. Det kommer att göra det mer lätt att göra rätt. Och till skillnad från den här kärnkraftsdebatten som vi hela tiden halkar in på från Moderaterna och Sverigedemokraternas sida, så är det här ett ytterst exempel på maktkoncentration, den här kärnkraften, till skillnad från att sätta upp egna solceller. Det är ju också en stor säkerhetsrisk såklart med kärnkraft, men medan den här egenproducerade elen, det är maktdecentralisering. Det är mycket mer demokratiskt sätt att försörja sig själv på med el. Och jag tycker inte vi bara ska lyssna på att marknaden ska styra, utan låt medborgare vara med och styra i den här hållbara riktningen. Det här är som sagt en väldigt glädjande och grön vinst. En del av den gröna skatteväxlingen, och jag yrkar bifall till betänkandet. Tack för det. Och då finns det inga fler anmälda talare. Debatten med anledning av skatteutskottets betänkande 25, utökad befrielse från energiskatt för egenproducerad el, därmed avslutad.